Hej! Hej! Vad sa du? Vad har du varit? Jag var ute och kämpade brottslighet. Det är så. Ja, fan. Själv? Jo, nej, jag har inte gjort det. Nej. Jag har inte den bra med alla. Nej. Det var det ansvaret. Precis, det är bra. Ja, fan. Tungt ansvar. Ja, precis. Ha det bra.